Är något speciellt med Siris matlagning? Ja, men det såg fantastiskt ut. Du sa att det där ska lagas ikväll. Ja, det handlar på veckohandlingslistan idag. Hörrni, just nu så avslutas filmernas största kväll. Nej, det vart fel. Ja, men något sånt i alla fall. Oscarsgalan. Ja, ni förstår vad vi menar i alla fall. Och Thomas, jag vet att du har suttit och liksom hållit koll på rätt mycket den här morgonen av vad det gäller galan där. Ni rapporterar ju nyheterna också. Ja, jag satt faktiskt och hade lite tid att titta. Men det är ju ganska långdragen historia, men det är lite kul ändå. Ja. Det är ju det. Jag tror att det bästa får man hos er i Nyhetsmorgon idag, för då får man liksom det bästa. Det blir väldigt långdraget om man ska se hela faktiskt. Wanda Bennerud kommer hit och reder ut begreppen. Men det var ju en del markeringar, alltså MeToo-rörelsen och lite annat. Och en del roliga tal. Jimmy Kimmel som är programledare sa ju något kul om män. Och, ja, han sa att Oscarsstatyetten då, som står så här, har händerna på rätt ställe och ingen penis överhuvudtaget. Och inga oförskämda ord heller. Nej, precis. Den perfekta mannen i Oscarsstatyetten. Ja. Det var en hel del sådana här. Jag tyckte att Emma Stone var ganska bra också när hon skulle presentera bästa regi, så sa hon att det är de här fyra männen och Greta Gerwig som är nominerade. Ja, ja precis. En liten markering där. Ja. Linda och Elton, hur slaviskt har ni följt 2017 års filmpremiärer? Inte slaviskt alls för min del. Nej, inte riktigt för min heller. Jag bockade av Three Billboards Outside Ebbing, Missouri härom veckan. Den tyckte jag var väldigt bra. Mm. Så den höll jag lite extra på och vann ju inte bästa film, men likväl ändå bästa kvinnliga huvudroll och manliga biroll, va? Vad handlade den om? Jag har inte sett den. Vad ska man säga? Just småstadsdrama. Relationer mellan människor i en liten sydamerikansk stad. Ja. Det är väl den här kvinnan som är, hon är missnöjd med att polisen inte utreder hennes dotters mord. Precis, hon sätter upp stora annonstavlor för att... Ja, så var det. Lite tragikomisk svart humor. Ja. Tragisk berättelse. Ja, den står på min lista faktiskt också. Men sen svensk besvikelsen också. Vi hade två chanser, kanske främst Ruben Östlund med The Square för bästa icke-engelskspråkiga film. Men det blev ju ingenting. Det blev den där chilenska filmen som Ruben själv sa att det är den största konkurrenten. Ja. Men han verkar ganska nöjd ändå, tycker jag, bara var där. Och han sa ju någonting om att han spelade upp lite grann i filmen i hela salen där, så rös han lite extra och sådär. Men Linda, jag måste bara säga, kanske en dålig övergång, men det här vädret som har varit nu, svinkallt, i och för sig väldigt vackert ute, då vill man gärna kura ner sig och kolla på någon bra rulle eller sådär. Men hur blir det? Fortsätter kylan som det har varit nu, eller? Ja, men det kommer fortsätta vara kallt. Tillfälligt så blir det faktiskt lite varmare i Götaland. Då kan man få en liten vårkänsla där nere under morgondagen. Mm. Men det blir nog lite kallare igen sen. Jaha. Det är som, jag säger det. Mars, det är en förrädisk månad. Ja, det är det. Man ropar hurra, det är vår första mars och sen så är vi inte till maj. När ska vädret fatta att första mars är det vår? Ja, eller när ska vi fatta? Ja, nej, när ska vädret fatta? Det är nog snarare vi som får tänka om det. Hörrni, kör hårt den här morgonen. Vi har mycket att rapportera om. Mm. Både på nyheter, väder och sportsidan, men även här i Nyhetsmorgon. Precis. Tack för gemenskapen. Tack. Här är Nyhetsmorgon.